God morgon. Som ni nog kan se på mig så har jag precis vaknat. Och det stämmer, jag har precis vaknat. Jag tänkte att jag skulle visa min morgonrutin för er, en uppdaterad sådan. Jag har gjort ganska många sådana här, men nu kände jag för att göra en till, så det ska jag göra. Jag har fått till nu en ganska tydlig morgon- och kvällsrutin tycker jag. Så jag tänker att jag vill dela med mig av den. Jag har precis börjat med att ta dessa, det första jag gör på morgonen. Det är något pulver som ska göra att man förlorar, eller att fettmassan typ blir mindre, eller jag vet inte. Enligt beskrivningen på denna så ska man ta det 15 minuter innan frukost. Och jag gillar att äta frukost tidigt på morgonen. Så det första jag gör är att fixa en sån här dricka, eller vad man ska säga. Nu medan jag dricker denna så ska jag ta och fixa min ansiktsrutin. Jag börjar med att tvätta mitt ansikte med en rengöringsmjölk. Det är på morgonen som jag använder denna bara. Sedan applicerar jag min toner. Detta gör jag både morgon och kväll. Och det sista jag gör på min morgon ansiktsrutin är att lägga på denna ansiktskrämen på ansiktet. Nu när jag har fixat min ansiktsrutin så ska jag bara dricka upp denna och sen ta och klä på mig. Nu så har jag tagit på mina kläder och bäddat sängen och även tagit bort mina gardiner. Som ni kanske kan se på min outfit så ska jag till gymmet nu här på morgonen. Det är en del av min morgonrutin att jag drar till gymmet, och det ska jag även göra idag. Nu ska jag ta och vänta en liten stund tills att jag kan äta min frukost. Som sagt så ska man vänta 15 minuter efter man har druckit det tills att man ska äta frukost. Så jag ska vänta den stunden, sen ska jag ta och äta min frukost. Blev lite ändrade planer nu. Jag har varit väldigt mycket fram och tillbaka med detta sen igår. Det är nämligen så att min mormor kommer till Stockholm idag. Och jag tänkte att jag skulle inte gymma på det gymmet som är närmast mig, utan gymma på ett annat gym som är närmare där min mormor bor i Stockholm. Och sen gå dit, duscha där och sen vara där när mormor kommer. Det är nämligen så att jag har nyckel dit, så att jag kommer in. Och jag bestämde mig nu för att jag tycker ändå det är trevligt att vara med henne så länge som hon är här. Så, jag ska packa min väska här. Jag har redan bytt ut denna. Igår gjorde jag redan det med mina gymskor. Men jag ska också lägga ner mina kläder som jag har tagit fram här. Här har vi mina kläder som jag tänkte ha idag. Och sen lägga i ett lås. För att på mitt gym som är här så använder du ditt gymkort för att låsa ditt lås. Men på det gymmet så har de inte fixat eller bytt ut de låsen, så då måste man ha ett hänglås. Så det ska jag också lägga ner. Och mitt smink också. Så jag ska packa ner det och sen ska jag ta och äta frukost. Fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Det är dags för frukosten, så jag håller på att fixa den nu. Men någonting som jag gör först, som jag bara gör i köket, jag sätter mig inte ner och gör detta, det är att ta en ingefärshot. Jag brukar inte köpa denna, men den var på extra pris när jag köpte den, så då köpte jag den. Annars köper jag alltid ICAs. Ingefärshotten tycker jag är starkast. Jag tänkte äta till frukost vaniljyoghurt. Sen, jag köpte denna för att jag ville testa någon annan ny ingefärshot. Nej, ingefärshot, granola, men det här är med kokos och, nej, kakao och hallon. Och det smakar alldeles för mycket kakao. Och sen för att toppa av det så tar jag lite russin uppe på. Så där, här har vi min skål med granola och yoghurt och russin. Nu ska jag ta och äta det medans jag kollar på någonting på tvn. Jag har packat ner min kamera, men jag kommer att ta ut den igen för jag vill inte ha med mig den. Så att jag kommer att filma resten av videon från min telefon.
Jag hoppas att det går bra. Jag har nu lagt undan all min disk i diskmaskinen. Och när jag åt, jag glömde säga det, så tog jag även mina vitaminer. Nu ska jag ta och sätta upp mitt hår i en tofs så att det inte är i vägen när jag gymmar. Nu ska jag bara sätta på min Apple Watch. Sen så ska jag gå ut och ta bussen till gymmet. Nu har jag precis kommit hem från gymmet. Jag tänkte att jag skulle filma, men sen så blev det väldigt tajt med tiden och det var väldigt mycket folk på gymmet, särskilt där jag var. Så jag ville liksom inte få med någon annan. Jag tycker inte om att filma på gymmet. Så nu har jag tagit en dusch. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det blinkade ljuset. Det är ljuset som kommer från spegeln som gör det. Men jag behöver ha det på för att nu har jag duschat, fått på mig andra kläder som ni kan se. Jag har en t-shirt och ett par jeans på mig. Ska jag bara ha tjocktröja, eller college tröja över. Men jag är lite varm för att ta på den nu så det ska jag inte göra. Nu ska jag bara ta och sminka mig väldigt snabbt. Men jag tänkte att jag skulle visa vad min sminkrutin innehåller för produkter och vad jag gör. Jag använder lite mer nu än vad jag brukade göra innan. Jag börjar med att använda denna primer. Den är från Makeup Revolution. Och sen så använder jag denna foundation på huden. Jag tänker inte säga vilken färg det är för att färgen är alldeles för mörk för mig. Jag kommer bli jätte... Alltså, den är alldeles för mörk. Så keep in mind när du ser mig, när jag har fått på mig den, att den är alldeles för mörk. Och jag är medveten om det, men jag vet inte riktigt just nu hur jag ska lösa det. Sedan använder jag denna concealer från Tarte. Det är deras Shape Tape, den som är så himla populär från Tarte. Jag älskar den. Och denna är i färgen 20B Light. Detta är, jag har den i en mörkare färg och sen i en ljusare färg, och detta är den ljusare färgen. En bronzer från Fenty Beauty, jag vet inte vad den heter, men detta är i färgen Truffle, i färgen 4. Så lägger jag den, ja, nu blir det väldigt fult för att jag har tappat den i golvet. Så lägger jag den på pannan och under här, medan jag låter concealern verka lite, så lägger jag på dessa ställena. Och så la jag dem också på ögonlocket. Nu när jag har lagt bronzern på de ställena, jag lägger den på näsan sen. Men det gör jag efter jag har blandat ut min concealer. Nu ska jag lägga på puder. Jag använder Pro Filter från Fenty Beauty i färgen 185. Egentligen så ska jag lägga på pudret innan contouren. Men jag glömmer alltid att göra det nu när jag lägger på contouren. Medan jag låter concealern verka, så jag brukar alltid behöva lägga på det efter. Men egentligen ska jag göra det innan. Och så lägger jag egentligen bara det där jag lagt concealern. Så jag känner att det är typ bara där jag behöver det. Sedan använder jag dessa två highlighter och... Vad heter? Blush? Är det blush? Från Rare Beauty, de här som har gått så himla viralt. Highlightern är i färgen Enchant och... Denna är i färgen Lucky. Jag tycker egentligen inte om denna färgen riktigt. Jag beställde dessa online för det var på extrapris. Det var på rea när jag beställde. Och jag tycker den är... Oj, nu tog jag för mycket. Den är väldigt, väldigt pigmenterad. Ja, jag använder den för... Alltså jag gillar dem ändå. Speciellt highlightern, den älskar jag. Så jag lägger 3 olika duttar på kinderna och på näsan. Nu ska jag bara behöva... Ta lite papper på det på kinderna för annars kommer det bli för mycket. Det blev inte för mycket, vilket jag är så glad över. Älskar när det inte blir för mycket. Nu ska jag bara ta och böja mina ögonfransar med denna ögonfransböjan från Makeup Store. Den bästa jag har testat är den. Och sen ska jag bara lägga på mascara. Denna Roller Lash har jag valt nu från Benefit. Jag tänkte ta They Are Real, men jag tog fel. Det blev roller lash. Sedan ska jag bara ta och fixa till mina ögonbryn med denna brow gel. Den genomskinliga brow gelen från Benefit 24 Hour Brow Setter. Och det sista steget, men absolut inte det minsta steget.
setspray från Urban Decay. Jag har använt den i kanske 6 år nu. All nighter, älskar den, kommer aldrig byta. Och det var min sminkrutin. Nu ska jag bara sen ta bort lite mascara som jag fick lite överallt. För att jag är stressad. Så därför så fick jag lite mascara där det inte ska vara mascara. Så det ska jag bara ta bort med tops. Och detta är helt enkelt min morgonrutin. Jag ska inte göra något mer relaterat till min morgon. Jag har fixat mig nu. Jag har gått till gymmet. Jag har ätit min frukost. Jag har tagit min dusch. Så jag är färdig för dagen. Jag hoppas att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det får du inte glömma att tumma upp den. Det skulle göra mig jätteglad. Och så får du också jättegärna prenumerera på min kanal. Så ses vi i min nästa video.